Nu har rydet er om färsin och hava tillskipan. Vildor haver vedimadr fara norder om furdustrander och fjörkjallarnes och lindesva vinlands. En karsetni vill fara sudra fjör land och fjör austan. Och fjimker land vi bättre sem sudra är mer. Och fjimker honom tad radlikra att kanna kvartvägja. Nu bynsk Thor haver ond under Eujum och urdu egi fler i färd med honom med nio män. En med karlstevni får annat lidit där. Och en dag är Thorhallar bar vattna skip sind, da drack han och kvad visu dessa. Av kvadum mig medar, malmfings, es kont kingat, mer samer landir ljudum, lasta, drunkin bansta. Bilds hantar verder bjuntu, bedityr att styra. Hildr svat krymkat keldu, kom att vinna gran mina. Lata der undsidan och filger karlsevni dem under euna. Adra der drucho seglit kvad Thorhallar visu. Form aftr, där is orir eru, sandhimins, landar, latum kennival kanna, knarar skeid in bredu. Medan bilstyung vir byungva, bellendr och kval vela, lava vedres, ders leuva land af urdu strandum. Sidan skildu der, och segna du nordra fjörir furdustrandir och kjallarnes och vill du bedatar fjörir festan. Kom da vedra amot i dem och rakta vid Irland, och varu thar mjagt jadir och bardir. Thallet Thorhallr liv sind. Karlsevni får sudra fjörir land och Snorri och Bjarni och annat liv thera. Ther voru lengi ung till dess ther komo att aderi er fäll av land i ovan och i vatten och sva till sjavar. Eurar varu thar minklar fyr arosunum, och manti eki komask in i annan nema att haflydum. Signadu ther karlsevni ta till arosins och kalludi ihop i landit. Thar fundu ther sjalvsana hvetiankra, thar sem lägdir varu. En vin vidr allt där som hulde kendi. Hver lönkr var där fullra fiskum. Ther gerdu där gravir som landit myntisk och flodit geg evst och ger undfell varu helger fiskar i gravunum. Där var mikil fjaldi dyra skogi med allu moti. Ther varu där halvan manat och skimdu ser och urdu vid engi varir. Fensint havdu der med ser. Och en morgen snemma är der litudus kum, sa der nio hudkepa, och var vevt trionum av skipunum, och lent vi lingast i sem i halmdustum, och fer solarsinnis. Tha mälte karlsevni. Hvad mun veta tagna? Snorri svarar honom. Ver kan att teta sig fridar tagna, och takum skjold hvitan och berum i mun. Och sva girdu der. Tha ryru hinner i mun, och unrudusk tha, och gengu der a land. Ther varu sma män och illiliker, och ildhavdu ther hara havdi. Eung der varu ther mjank och breder i kindunum. Och dvaldusk thar stund och undrudusk. Ryru sidan i brun sudra fyre nesin. Ther havdu gart byung der sinnar umfra vatninu, och varu sumer skalarnir när Meginlandinu, en sumer när vatninu. Nu varu ther thar than vetra. Thar kom alls engis njar, och allra finadre geng thar unti sjalvala. En varet tung, geng ther at linde en morgens neymat fjaldi hundkeba röri sunnan virri nesin, sva marger sem kolum veri sain. Och var tha och vevta hverju skimpi trionum. Ther brugdu tha skjaldum och tonko kampstevnu sinna milum, och vildit att folk helst kaupa raut skruun. Ther havdu moti att geva skinnavaru och angra skinn. Ther vildu och kaupa sverd och spjån, en that bannudu ther karlsevni och Snorri. Ther havdu olfalvan belg fyrir skruvin, och tokus barnar langt skrud fyr er belg, och bundu havut ser. Och forsva stund. En minka tok skrudin, ta skaru der i sund, svad ehi var bredar en tvers fingrar bred. Gavu der skrallingar javnemikit fyrir, edan mera.